Vill du ha skjuts på min gräsklippare? Nej. Skyll dig själv då. Ha lite restrupur. Ja! Skylla dig själv. Säkert att du inte vill ha skjuts? Nej. Oj, hur mycket klockan är. Jag missar sista bussen. Jag måste gå. Vad mörkt det var här. Hej. Hej. Jag fryser. Ja. Har kuttat mig. Jaha. Tycker du att jag är läskig? Ibland. Vill du ha en kram? Nej. Dextrepur. Krav. Lea på